Till historieböckerna. Till historieböckerna, till ja, nästa film. Någon gång i framtiden. Har vi någon kommentar? Har ni någon kommentarer? Om det här valet? Ja, vad? Ja, vi står här, det är dagen innan valdagen. Mycket folk ute. Och många att prata med, väldigt mycket positiva röster. Men också väldigt många oroliga för det parlamentariska läget. Och att det är så jämnt mellan blocken. Man vågar inte, många vågar inte riktigt lägga sig nästan på piraterna utan om man vill. De är rädda för. Ja, det stämmer. Samtidigt så, alltså, jag vill ändå säga, med tanke på att valrörelsen har varit så otroligt speciell och stökig som den har varit, så känns det skönt att stå för en politik som man kan bottna i. Jag vet ju vad jag vill, jag vet vad jag tycker, jag vet vad mina principer är, och det här är rätt väg att gå för dem. Att inte behöva liksom, ja, men vara del av den här sörjan känns ganska trevligt. Och ja, att veta att vi har vårat fält. Ska du presentera dig, vem du är? De som ja, inte känner till dig? Jag är vice partiledare. Ja, Henrik Passman heter jag. Så jag är sekundant till vår eminenta kapten här. Här är vi kaptenen. Yes. Okej. Okay. Det är så roligt, jag går runt och sätter upp affischer några dagar och så bara kommer folk och bara... Du! Och självaste partiledaren, det är ovanligt. Ja. Tack, vi går vidare. Dokumentärfilmen. Ja, lite för historien. Ja. Ja, just det. Ja. Fria internet och digitalisera med förnuft, det saknas både i Sverige som nation och både på lokal nivå här, kommunen och regionen. Har ni kort att prata med er? Så
Sergels torg. Det är alltså dagen innan valdagen, lördagen den 11, nej, lördagen den 10 september år 2022. Lördag förmiddag, klockan är ungefär 15.30. Och vi står precis vid närheten av Sergels torg. Massor av folk lite längre upp här på gatan, så har de övriga partierna sina valstugor. Vi är grannar med FI, Feministisk Initiativ. Är det så de heter? Ja, just det. Feministisk Initiativ. Och sen har vi lite andra partier lite längre upp. Centern och Vänstern. Då går vi tillbaka där vi började. Och här är en valarbetare, Anders. Du är på gång här igen som vanligt. Jobbar. Hur tycker du stämningen har varit idag? Först var det ingenting och sen var det ingenting. Och sen kom alla prater och sen kom alla väljare. Mm. Så att det var väldigt skillnad faktiskt på olika klockslag idag, måste jag säga. Får jag visa här min slutgiltiga lösning? Ja, just det, det här. Att saker och ting alltid blåser bort. Ja. Va? Vi har provat olika tunga saker för att lägga på de här grejerna. Mm. Och till sist har vi med hjälp av MLG Johan Karlssons fantastiska ingenuitet, det vill säga smarthet. Mm. Kommer fram till att dessa skruvar är perfekta. Sen har jag själv gjort för att de inte ska se så hemska och metalliska ut. Så har jag klätt dem i de våra lila färger. Mm. Och då lägger man ett par stycken så här med huvudet åt varsitt håll. Och de är inte patenterade. Vi är emot att patent egentligen. Så vem som helst får kopiera det här. Det är copyleft liksom. Ja, absolut. Så här. Och sen är det också. Kolla här hur lätt det är att till exempel lägga den här under. Va? Ja. Vilket också är ett problem om du har de här jävla ringarna vi hade förut. Ja, just det. Så det här är den, i bästa fall är det här en slutgiltiga lösning. Ja. Jag hoppas håller tummarna imorgon. Ja, det tycker jag. För vad man nu än tycker. Sen får man inte ställa sin jävla kopp här på bordet, för det är inte nej, snyggt. Nej, inte på Katarina. Nej. Nej. Vallokalen öppnar imorgon klockan 08.00 och håller på till 20.00. Och då börjar valresultatet strömma in. Och vad jag vet, på onsdag ska förtidsrösterna räknas också. Då vet vi slutresultatet. Och vi ska räknas. Mm. Alltså alla partier räknas. Den egentliga räkningen, den officiella räkningen, sker på onsdagen. Mm. Och så sker på valdagen i man har sagt preliminärhistoria när man räknar in de förutvarande riksdagspartierna. Bara för att få en gissning om hur det ska gå med regeringen, för det är alla så nyfikna på. Men i grunden så sker alltså sammanräkningen på onsdagen när man räknar samtliga röster, samtliga partier. Va? Mm. Det är det som är på riktigt. Det andra är bara förarbetet. Mm. Så. Okej. Okay. Då avslutar vi här. Inspelat vid Sergels torg. Det är dagen innan valdagen, lördagen den 10 september. Året är 2022. Valet 2022. Det är mycket som står på spel. Klart för den här gången.